Joakim Jardenberg, du är ansvarig för det allra första nyhetsflödet på svenska internet. Kan du berätta, hur kommer det sig att det är du som har gjort det här? <laughs> är du skyldig till alla dessa nyhetsjankis som finns ute i Sverige idag? Ja, just det, och alla de, de riktiga nyheterna, mm. inte de fejkade nyheterna. Eh, ansvarig egentligen, det var ju Bosse Hedin, eller Hedin menar jag, på, på Aftonbladet. Men det var jag som hackade ihop det, det var jag som gjorde det här bygget tillsammans med lite andra smartskallar som mm. kunde lite PHP och lite, lite C-programmering och sådär. Vad var det för hemsida innan Från början så var det ju Mark Comerford och, och ett gäng på GMK på i Stockholm som, eller JMK i Stockholm, mm. JMK, som som tillsammans med Kulturen på Aftonbladet gjorde en sån här eh, riktig första versionens html-hackad eh, aftonbladet utgava på deras domän. Och så. Men sen så tyckte ju Busse Hedin och ledningen på Aftonbladet att det här är nog någonting som kan bli spännande, så det behöver mm. vi plocka hem. Så då registrerade de dom domänen aftonbladet.se och så tog vi hem det till, till eh, Arena... Eh, arenavägen, ute vid Globen, till Aftonbladets redaktion. Och Vad tänkte man då? Alltså man visste ju inte vad en tidning på internet, vad är det för någonting? Nej, men det, jag tror det är Bosse och, och vi i det här gänget, Jens Freyrud med flera som var inblandade där, det, det vi nog ganska snabbt kom på det var att på den tiden så var ju de flesta webbar, där var ju startsidan någon slags emulering av den fysiska världen och så såg de Aftonbladets första sajt ut också, det var liksom en bild av redaktionen på Globen och så skulle man kliva in där och åka hiss och grejer och det var vet så man försökte ju liksom få det till att och se ut som den fysiska världen. Men det, det vi kom på ganska snabbt det var ju att värdet i en tidning är ju liksom inte redaktionsbyggnaden utan det är, ju, det är ju innehållet i tidningen och den presentationen. Så att vi, var, vi var tidigt ute med att liksom förstå, tror jag, att eh, nyheter på webben då, då är det nyheter på webben som gäller, va? För att försöka ta vara på de värdena. Så det, nu var året 1994. Mm. Och hur bad du det åt då för att skapa ett nyhetsflöde på så, internet? Vad gör, hur gör man det? <laughs> ja, man man skulle, inte har inte gjort det förut. Eller? Nej, man har inte gjort För Man skulle kunna tycka att man började med att skapa en webbredaktion kanske. Men riktigt så, det gick det mm. inte till. Utan det som, det som hände det var att Aftonbladet hade sedan 93 tror jag, sen text-tv-nyheter på TV3. Och Sen så sa TV3 upp det här avtalet, har jag för mig att det var, om man skulle så småningom visade det sig att man kunde börja sända via TV5 istället, eller Kanal 5 via sändare i London. Allt vad det nu var. Men det blev liksom en sån här, oh shit, nu har vi folk som sitter här och producerar text-tv-nyheter men vi har ingenstans att ta vägen med dem. Så den första initiala reaktionen det var väl att då använder vi de två snubbarna som sitter där inne och skriver text-tv-nyheter och låter dem skriva, skriva webb istället. Men sen så kom ju då den här räddningen då att man skulle fortsätta sända text-tv via kanal 5. Eh, och då kom vi på att om vi gör så här att vi tar en, en Mac, LC475 med ett text-tv-kort i och skriver en liten programvara som, som läser ut den här text-tvn som ju var här Läser ut det och gör HTML av det och sen skjuter över det på en annan maskin där det ligger en liten, en liten webbserver med lite POP-skript och rullar och sådär så kan vi ju faktiskt skapa ett riktigt nyhetsflöde av detta. Så att gången var egentligen att ha satt folk, snubbar in i en skrubb och skrev text-tv-nyheter. Sen gick det via kabel, då, dedikerad kabel till London, upp i satelliten där. Sen ner i det vanliga kabel-tv-uttaget i väggen så att säga, på Aftonbladet, in i en mack, bearbetade lite grann där, över i en annan och sen ut på webben det är också ett CMS ja. det är också ett publiceringsverktyg var det någon som reagerade på det här att det här var nyskapande på något sätt ja alltså det som hände var ju att du fick en nyhetspuls liksom, mm. att allt det som text-tv-junkies på den tiden gick i igång på att det var väldigt kortfattat och det var väldigt aktuellt relativt allting annat för det var snabba korta puckar det fick du ju här också det var ju totalt annorlunda mot allting annat som fanns på webben Uh, Sverige var ju tidigt ute på ett annat plan. här också, det var ju Helsingborgs Dagblad, som jag mm. sen började jobba med, dem. de hade en kille som heter Christer Klingborg som jobbade med deras taltidning. Mm. Och då var det ju så att Taltidningsprocessen det var ju liksom att man satt där med den dagstidningen då och, och på kvällen innan den skickades ut så satt där ett gäng och, och läste in det här. Men de gjorde ju det från skriftliga manus. och Då kunde man ju faktiskt ta de manusen och bara göra en HTML-snurra på det också. så att Strax efter att vi hade börjat med den här text-tv-lösningen för att få ut aktuella nyheter på, på aftonbladet.se så kom HD med en lösning där de la ut hela tidningen i princip. Då, och det var ju en helt annan process, men det var, det var ett spännande för det blev väldigt mycket diskussioner runt liksom, vad ska nyheter på webben vara. Och är det det här snabba text-tv-flödet som, som ska vara grejen eller är det att hela tidningen ska ut? Och det var i alla fall ett par stycken som tyckte det var intressant. <laughs> Men Hade ni några andra att titta på eller speglar det i utomlands? Nej, inte när, det den, inte när det gällde den processen. Jag tror knappt den processen som, som HD körde heller då, med, med det här tal, vet jag, text, taltidningslösningen ut på nätet. Utan det kändes nog som att vi i Sverige var jäkligt tidigt ute där med det här. De andra stora drakarna började ju i ungefär samma veva, kanske in på 95, egentligen hösten 95, började ju titta på webbpublicering. Mm. Men då var det ju folk som, som satt på en redaktion liksom och, och skrev korta, korta nyheter. På Men det här med flöden mm. är ju väldigt populärt idag. Fanns det andra flöden då, som du kunde titta på? Som? Nej. Nej, det fanns det inte. Utan Strax därefter så började väl hela den här rörelsen med RSS och, och så växa mm. fram också men det var ju fortfarande på, på produktionssidan så det vad jag kan komma ihåg i alla fall ingenting som var så snabbt och så plast, liksom realtid och, och så nära det vi betraktar som ett nyhetsflöde idag. som, som Det vi gjorde på efteråt. Ja, det var väl text-tv då? Helt ja, det var ju text-tv precis. Och det, <laughs> jag kommer fortfarande mm. ihåg en del av de här intressanta konsekvenserna för att vi ville ju på text-tv så var det ju så att det kunde stå i slutet på en text-tv-sida att läs mer på sidan 333. Liksom. Mm. Och då skulle man ju knappa in 33 på fjärrkontrollen och det funkar inte på webben. Så att vi, det här P&P-skriptet som vi byggde det, det letade ju efter treställiga nummerserier och gjorde dem till klickbara länkar. Vilket ju inte var så kul när det var 118 personer som hade blivit skadade i kravaller någonstans för då blev det ju en klickbar länk till sidan 118. Och det där, det där levde kvar, så vitt jag kan komma ihåg så levde det kvar så länge den snurran och rullade på, på Aftonbladet i alla fall. Det var sån, hur, länge, som, hur länge var det? Ja, det var rätt, det var rätt eh, kort tid egentligen för att vi gick ganska snart över till att ha ett riktigt redaktionellt mm. flöde istället. Men däremot så, så köpte ju SVT exakt samma snurra och där mm. stod den och rullade pinsamt länge skulle jag mm. vilja säga. Och det var lite grann så vi jäkligt robusta prylar egentligen som man byggde på den tiden när man satt och hand knackade allting i princip. så att Jag tror på SVT var det nog lite grann så att man, man köpte in det av, av mig och MacMecarna då som väl var huvudleverantören för det. Och så ställde man det i en skrubb liksom och så stod det bara där och stod och man, man glömde väl nästan bort det lite grann ända fram till till Sveriges Television och SVT Interactive och så då började få upp ögonen för att här ska vi göra någonting. För på den tiden så var det, det var en kille på, på nyhetsredaktionen på Rapport som var jäkligt drivande och han liksom plockade in det här. Och sen fick han gå vidare någon annanstans. Jag tror faktiskt att de maskinerna bara stod där och, och gick liksom. Jättegulligt. Men din roll då på Aftonbladet, för du var ju inte anställd. Nej. Hur kommer det att du var där liksom? Ja, det ju med att jag kom dit som en, en uthörd konsult från Malmö mm. som var det utbildningsföretaget som jag gick till då när jag blev, jag blev rekryterad dit. Helt enkelt, ifrån, från det militära. Eh, och, eh, vi hade folk uppe på Aftonbladet för att hjälpa dem med deras eh, dvd-produktioner. Det började med... Eller cd-rom var det egentligen. Det börjar ju med Aftonbladet Resa och Aftonbladet Puls och de här CD-ROM-produktionerna man gjorde, så vi hade folk där uppe. Och när då Bosse Hedin började fundera på, med vår hjälp förmodligen började fundera på att man skulle göra någonting på, på riktigt med det här med webben, så, så vände han sig till, till oss. Så det kom mm. rätt naturligt på det viset. Eh, när du är här nu som internetpionjär så är det ju delvis för det här du har gjort på Aftonbladet men också som någon sorts representant för medievärlden. får man säga mm. för att Om man tittar på hur liksom, svenska dagstidningar har förändrats sedan 90-talet eh, så ja, det har det ju hänt en del. Mm, det kan man väl säga. Eh, så vi, vi ska prata lite mer om det senare. tänkte jag mm. eh, men Skulle inte du kunna berätta lite, hur, hur hamnade du här? Om vi börjar liksom från början. Vad ville du bli när, efter skolan? Liksom. Jag ville bli fotograf. Tydligt, ja. Ja, på den tiden så var, jag, var jag trummis och, och eh, spelade in lite plattor och så där, men jag fotograferade mycket också. Så efter grundskolan mm. så ville jag eh, utbilda mig till fotograf men jag kom inte in på Christer Strömholms fotoskola för jag hade för dåliga betyg. Och Istället för att gå eh, någon annan linje så sa jag att då får jag väl lösa det på något annat mm. sätt. Så då köpte jag in mig och, och köpte en, en, ett, ett företag, en fotograf som heter Henning Stenberg som jag hade jobbat hos i många år tidigare. Och Via då det här fotograferandet och så, så vaknar ju nörden i mig lite grann och, och BBS så börjar ju dyka mm. upp då. Och vi snackar ju slutet på 80-talet, 80-86 någonting, 84. Um, och Det gick jäkligt bra med det här plåtandet, och jag jobbade mycket på SVT då också. Satt och mm. körde såna här textgenerator och det var ju lite data, liksom, mm. så det var lite datoraktigt, och, och gillade det. Men sen så fastnade jag i det militära. och Jag kom inte därifrån en sex år senare. Då här lyfte ut mig. Och under den tiden där i det militära så blev det ju ännu mer med, med datorer mm. och IT. Och, och på den tiden kallade vi det för data. Liksom, och det var ju databaser och, och ganska så mycket hardcore-programmering. Men sen samtidigt som jag började på markmäckarna med långa såna här mm. arbetsmarknadsutbildningar som heter ny informationsteknik, och så så började ju webben hända också. Mm. Eh, internet hade ju hänt ett tag, men det var ju GoFor och Waze och alla de här riktigt supernördiga lösningarna. Vi satt det körde till en svart och så Men sen så började ju webben hända, och det, det passade så bra in i de utbildningarna mm. vi hade. Va? När vi, Gjorde utbildningar där folk kom, yrkesutbildningar. De var bibliotekarier, de var arkitekter, arkeologer. Så skulle de lära sig lite data. Då, då, det jackade i så bra. Så då började, då började vi köra webbutbildningar också. Och detta sagt, vi integrerade webben i den. Och det, en av de här webbutbildningarna var väl den första? Mm, vi i tror, Sverige. Det. vi ja, tror det. Vad vi vet i alla fall. Om någon, om någon har den tidigare så är det bara att höra av sig. Precis. Men 1993 så... Är det... Det står på internetmuseum också som en punkt. Ju. Just det, precis. Ehm, och det är, det, den det äldsta vi känner till. Ja, precis. Det är rätt roligt. Det var egentligen en utbildning som heter ny informationsteknik. Då. då fick man bland annat som en av punkterna på listan här så fick man ägna sig åt skapande av optimerande dokument mm. för publicering på internet. Inom parentes www. Och, och de här personerna som gjorde den här utbildningen? var inte bara datanördar utan nej nej nej, vanligt... nej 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 de var inte alls haltstartanördar egentligen utan de var ju professionals på andra områden mm. va? de var yrkesutbildade som jag sa jag kommer ihåg framförallt bibliotekarier och arkitekter och arkeologer och så. Så vad tyckte de om internet när de fick se det? Det var ju väldigt tidigt liksom. Ja men de tyckte ju det var jätteroligt. Jag, jag, alltså det var ju så Vet, om vi, om vi pratade där någonstans slutet 93 så kommer jag ihåg det fanns, liksom, det fanns 81 webbsajter i världen och jag hade ju koll på allihopa, jag var ju kungen av webben liksom. Så jag kunde ju gå in där i klassrummet och så kunde jag liksom dra upp en av de här webbsajterna ur fickan, det kunde vara en webbkamera på en kaffekokare någonstans. Och så kunde vi liksom ha en, en diskussion som jag hade förberett om vad det betydde för en bibliotekarie och så. Här. Men sen var det en morgon när en av mina studenter kallade över mig och pekade på skärmen och sa du magistern den här har vi inte pratat om. Och jag hade aldrig sett den för. Det var liksom sajt -nummer, <laughs> nummer 82 liksom. Så. <laughs> uh, och jag, jag blev ju helt ställd först. Jag kommer ihåg mm. faktiskt, det var Justins links to the underground, alltså Justin Hall, den här personen som i efterhand väl har dubbats som den första personliga bloggaren. Han pratade om hur han hatade sina föräldrar och hur jobbet det var i skolan att han aldrig fick sex och mm. och, sådär. Uh, och det var ju helt väsenskilt ifrån mm. allting som hade gjorts tidigare. Och då var det någonting som hände. Så Först var det väl marken öppnade sig under fötterna på mig. Och vad, ska jag, vad ska jag nu göra av det här? Men, men någonstans där så landade det i att det här var ju en jävligt mysig känsla egentligen. Här klev jag in i ett rum och, och trodde att jag hade full koll på läget och så visade det sig att jag hade inte det. Och där fick jag nog den här internetbasillen på riktigt. Att det här är liksom ett, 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 ett sånt ymnihetshorn av möjligheter och överraskningar och så. Så jag kommer nog aldrig mer kunna gå in och känna att att jag är en hamster nu idag. Jag vet inte bättre men jag kanske vet lite annorlunda för att jobba med något faciliterande förhållningssätt. Så att du, du driver den här kursen och lär ut någonting som... Mm. Ja, det finns ju inga färdiga skolböcker i hur man lär ut webben vid den här tiden. Men hur lärde du dig själv då? Så som jag alltid har lärt mig mm. saker genom, genom nyfikenhet. och På det viset är ju också webben mm. fantastisk. För det fanns ju, om, du, om du såg någonting snyggt på webben och du undrar hur det var mm. så, så var det ju bara liksom kommando E eller är eller E, liksom. så mm. såg du ju källkoden. Du såg ju liksom hur det här var skrivet hur det här var konstruerat. Och när man, när man tycker att någonting är spännande och roligt så är det inget problem att lägga mycket tid på det. Och lägger du mycket tid på det så lär du dig det. Då. Och det, är, det är precis samma mekanism. Det här med klippa och klistra, hur mycket du använder du det liksom där i början? Ja, Hur mycket som helst klart. Ja, men det var ju så, Du byggde ju upp dina egna små mm. bibliotek med HTML-kod som mm. nästan liksom hade din signatur lite grann. Mm. Så här. Jag kan ju Fortfarande idag, så kan jag liksom om jag gräver riktigt djupt i arkiven så kan jag hitta sidor som jag hackade ihop mm. på det sättet va, på den tiden. och jag kan, jag kan faktiskt titta på koden och, och säga att Nej, men där försökte jag liksom sätta min prägel. på det. det är jätteroligt. Men så hamnar du i alla fall på Aftonbladet. Hur kommer det sig? Alltså det, det går ju väldigt snabbt de här åren. Får man säga. Så här, 93, MacMecarna, 94, och på Aftonbladet, mm. skapar Sveriges första mm. tidningssajt. Mm. Kan, kan rätta sig hur det gick till? Nej, men det var ju lite grann så tempot var ju vansinnigt högt då. Mm. Eh, in a good way på alla sätt, för det fanns så, det fanns så lite friktion. Och det, det fanns liksom ingen överbyggnad, utan det var ju här in och Jens Frerud och jag och ett par till. Och kom vi på någonting på eftermiddagen, mm. att det här vore ju en kul grej att göra. Så satt jag ju där och hackade på natten och sen på morgonen så, så var det ute liksom. Och det fanns mm. ingen... Det fanns ingen, ingen större process runt det med att saker och ting liksom skulle godkännas och kvalitetsgranskas och allt vad det nu var. <laughs> vi höll på ett tag. Vi hade ju den här idén om att, att man måste ju söka viktigt. Liksom så. Och å ena sidan så försökte vi övertyga Altavista, tror jag det var på den tiden, om att, att Aftonbladet skulle bli en partner till dem. Och, och så här. Men å andra sidan så tittar vi ju lite grann på vad kan vi göra med egna verktyg. Och då fanns det någon jävla sökmotor som var skriven i, i 4D, Fourth Dimension mm. som var en sådan här databashistoria med en egen liten crawler och sånt. Och vi höll på med den i veckor och månader tror jag, att försöka få den att, att fungera. Men webben växte ju så fort och så det här lilla fulhacket det kraschade ju för fan en gång i timmen liksom. Men vi gav inte upp för det utan det låg liksom. så. Här kan du söka Aftonbladet liksom, där kan du söka hela Sverige Nej, det, inte. det fungerade fem minuter per timme typ liksom. Men Det var okay. För du var ju också inblandad i det här med att valresultatet 94... Mm. Med Patrik Fällström på ja. ena sidan och, och jag och ett par till på andra sidan. Kan, om, om man inte är, eller som känner till den här historien vad, vad var det som hände då som gjorde att saker förändrades i samhället? Valresultaten hade ju tidigare distribuerats framför allt via fax. Och det var ju system som, som varken var säkra, eller stabila eller speciellt praktiska för då skulle det liksom sen knappas in igen i andra änden. Så det fanns ju en idé om att man skulle gå över till digital distribution. Och då var det väl Patrik och gänget på, på Swipnet då som, som kläckte den här idén att vi skulle använda e-post mm. som distributionskanal. Och Det kan låta jättekonstigt idag men hösten 1994, kanske framförallt sommaren 1994 så hade de flesta tidningar i Sverige inte e-post. Så att då, då var vi ett gäng på, på MacMecan också som sydde ihop det som vi kallade för en internet toolbox, ITB. Och det var en Linux-maskin som då var förkonfigurerad så att man i princip nästan kunde åka ut i en landsortstidning, plugga in den i väggen så där var en internetsladd och där var liksom en strömsladd och sen så gick den här igång på något magiskt sätt då. och så hade du då e-post. Men vi passade ju på att smyga in andra saker i den maskinen också så det var ju FTP-servrar, det var webbservrar, det var liksom det man behövde för att komma igång med webben. Men just med fokus på, på valet och så, Internet Toolbox i alla ära, vi for runt med det här. men det var ju på Aftonbladet som jag gjorde det mesta jobbet själv med det här. Och då var det ju ucp kopplingar på den tiden, det var ju liksom en, en en programvara som, som ringde upp till nätet var 30 minut och kollade i en brevlåda om det fanns någonting och så tankade den hem det och processade och bearbetade det. Och sen så skulle det dessutom vara åtminstone signerat men jag tror fan att det var krypterat också med PGP så då fick man ju liksom bygga en snurra som, som dekrypterade de här mailbilagorna och sen så skulle det läggas ut i filsystemet i textfiler namngivna på ett speciellt sätt och så. Så det var rätt mycket pyssel. Så hur många svenska tidningar var det som nappade på det här? Jag tror nästan att, ja, jag kan tänka mig att vi levererar en 30, 40, kanske 50 sådana här internet toolboxes i alla fall. Jag kan kolla det med Claes Magnusson han på markmäkarna, han har säkert koll på det. Så alltså här i efterhand, vad, vad tror du? Hur viktigt var det för svensk internetutveckling? Ja men det var ju vansinnigt viktigt för att det hade ju hänt förr eller senare ändå men, men valresultatet och det här tvånget mm. att liksom flytta fram den här tekniska positionen lite grann det gjorde ju att det hände tidigare än vad det hade gjort annars. Och när väl den här lilla internet, det var ju lite grann som ett internetvirus som helt plötsligt befann sig på redaktionen, så blev det ju någonting, man började mm. prata om det där och man började ganska snabbt fundera på vilka andra effekter som det skulle kunna ha. Och det var ju lite grann så att de, den breda massan på tidningsredaktionen och kanske framförallt på de ekonomiska delarna av mm. tidningarna, de hade ju inte en aning om internet och de kunde inte bry sig mindre. Men nästan överallt så fanns det ju någon eller några som tyckte att det här var superintressant. Mm. Och de fick ju allt utrymme i världen liksom att ge sig här att det här. var. De kanske satt två personer runt ett skrivbord bara och ingen visste vad de gjorde. Men de, ja. vi kunde ju ändå prata med varandra och få upp ett gemensamt driv. För om man jämför med medievärlden idag, mm. det låter ju som att det fanns resurser. Ja, ja. Att, att göra saker. Ja, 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 men alltså tidningarna på den tiden var ju svinrika. Mm. Va? Och Det här var ju inga stora kostnadsmassor, det var ju på den tiden när man fortfarande pratade om att man liksom skulle investera i nya tryckpressar vart tionde år och sånt. det var ju miljardinvesteringar. Så detta var ju, det var ju felräkningspengar, det syntes ju inte någonstans. Så på det sättet så var det ju en... Det var lite grann det här du frågade över mm. tempot, liksom, så hur kunde det gå så snabbt? Och det ena var ju att vi, att vi var små och lättrörliga mm. organisationer i organisationen. Men det andra det var ju att vi fick utrymme att göra det. Det var, ju liksom, det, var ju, det, det var nog ingen som trodde speciellt mycket på det men det betyder ju också att det var ingen som trodde att det var någon speciell fara eller risk. Med det var det inte så här det här kommer att ta vår affär. Liksom. Nej, det, kom sen. Ja. det kom sen, kan man väl lugnt säga. Så om vi fokuserar på Aftonbladet.se, som verkligen är historiskt så är det, där har det ju funnits en väldigt tydlig inriktning från dag ett mm. till skillnad från lite andra redaktioner. Mm. Kan du berätta lite om, om som, hur, hur var det där inne på Aftonbladet? Vad sa man? Liksom. Nej, men det var en fantastisk energi. Om man börjar med var det här beslutet att internet var någonting att pyssla med så, så handlar det ju om att Expressen vid den, vid den tiden, alla pratade ju BBSer på den tiden och så Expressen kickade igång någon förstklarsgrej som man blev lite stressad Stingnet av. Ja, mm. precis. Som man blev lite stressad av i huset. Och det var ju just det här också att man skulle kliva in i hiss och åka mellan olika varningar och så där. Och då var det ju liksom så, åh oh, måste vi också göra det? Men då var det nog Busse Hedin som var jäkligt klok där för han hade då pratat mycket med Mark och gänget och han är en klok människa så han sa att nej men vi ska nog satsa på, på webben istället. Den, den öppna webben är nog grejen. Så att tidigt här så fick man ju en känsla i, i Aftonbladet-huset att, att webben var någonting som man kunde kika på. Um, det, som, det som sen hände det var väl att Busse var stark och att man såg att samtidigt som webben växte, för den började växa ganska snabbt jag ska visa dig en investeringskalkyl här sen från, från 95. Men webben började ju växa ganska snabbt samtidigt som det gick väldigt bra för papperstidningen. Och någonstans så tror jag att man gjorde den här alldeles korrekta kopplingen mer eller mindre undermedvetet, att Aktiviteterna på nätet mm. och, och tillväxten där gynnade papperstidningen för den hjälpte till att bygga varumärket Aftonbladet och den hjälpte till att, att, att placera Aftonbladet i medvetandet hos, hos publiker som kanske annars inte hade sett dem. Och så så att just det här, att, och jag, jag kommer ihåg det magiska ögonblicket när, när Torbjörn stod på skrivbordet nere på centralredaktionen och sa “nu har vi gått om i Expressen”. Mm. Det var ju precis i samma veva som webben liksom gick som en raket. Och Det gjorde ju också att man kände att Nej, men här är någonting. Och, och Effekten av det blev att man ganska tidigt satte sig på kammaren och klurade på vad det här betyder ur ett strategiskt perspektiv och vad det betyder ur ett ekonomiskt perspektiv. Jag tror att vi, vi var ett gäng som for ner till, till Köpenhamn och, och satt på Angleterre och skrev ihop det som kommer att kallas Elan-dokumentet. då får du inte fråga mig varför det heter så. Okay. <laughs> Men där man egentligen pekade ut den här framtida strategin för Aftonbladet som sen har, har hållit ganska bra, att jobba med öppna drivande delar att använda den trafiken för att investera i bolag att, jobba med communitybitar, det som inledningsvis kanske var mycket så här, vad hette den? resedagboken eller vad det nu hette för något. men som sen väldigt tidigt blev Blocket som ju finns en, en ganska nära koppling till mm. så alltså de, Den här treenigheten egentligen där man kunde flytta publiken från det ena benet det. till det andra och se till att tjäna pengar på dem. Men det känns väl lite grann som att att man satte den strategin så tidigt, eller åtminstone hade den som en arbetshypotes och sen höll fast vid den, det är det som har gjort att de, att de fortfarande är mm. jävligt duktiga. Hur pass i framkant var Aftonbladet globalt, liksom, som en tidning? I Sverige var man ju det. Men... Ja. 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 Det, är, det är svårt att hålla isär mm. tidsperspektiven här men min känsla är att Aftonbladet var väldigt, väldigt tidigt ute. Men när det började komma internationella delegationer och hälsa på det var ju sen när man hade gått upp i schibsted på riktigt och man hade blivit en, en riktig pengarkista. Så att på den tiden så var det nog inte så att det kom några delegationer från New York Times och tittade, jag kommer inte ihåg det i alla fall. Men, men tekniskt sett var vi väldigt tidigt. För, för Aftonbladet testade ju också mycket nya saker. <laughs> ja, gud, ja. Jag menar, väldigt många svenskar har ju minnen från Aftonbladets chatt. Yes. Där träffades man eller träffade någon kompis eller mm. Eh, att man, ens, jag menar, man kunde inte chatta i tidningen, så mm. varför skulle man kunna chatta på mm. webben? Det var ju inte självklart för andra tidningar att göra det. Nej. Hur kommer det sig att Aftonbladet att testar de här sakerna? Nej, men om, om du, du kommer från BVS-världen eller från komvärlden så, så visste du ju att chatt är hett. Liksom, att, att det är någonting som, som är en unik egenskap för nätet som man gärna vill pyssla med. Eh, och, och två var ju precis den här att om vi och just chatten var ju en sån. Den kom ju till lite grann av en, av en händelse bara. Vi satt och snackade och vi pratade om liksom vad, är det, vad är det man gör på nätet på andra mm. ställen på tidningarna. Vi kanske skulle ha en chatt. Och då jag kommer jag inte ihåg Görgen Isaksson, tror jag han hette, som var någon, någon programmeringsnörd, jobbade för KIEX eller något som, som hade, hade hackat ihop en, en chatt där. Mm. Liksom. Och vi, vi bara så liksom från den ena dagen till den andra. Han fick en slant och så implementerade vi den och så gick vi igång med det. Och så, och så funkade det rätt bra. Chattade du själv? Då? Aha. Ja men absolut, det var jag tvungen att göra. Jag, jag satt och spökskrev åt eh, George Scott som var vår Aha. första, vår första bloggare. Det var liksom så vi tänkte, nu har vi en buksare så då är det klart att vi måste spökskriva för han kan väl inte skriva. Så tänkte vi, hade vi Robin sen som tvåa, som, som andra chatt, och då tänkte vi att hon kan väl skriva själv men, men hon var nästan sämre på att skriva än George Scott. Vi fick sitta där och spökskriva till dem. Det var kul det med. Men jag kommer ihåg, alltså det är ett sånt magiskt ögonblick egentligen för att vi kickade igång chatten på, på natten eller om det möjligtvis var på kvällen. Och sen på morgonen när vi gick in och, och tittade lite grann på, på vad som hade hänt där så, så upptäckte vi, för det var ju öppna delar av mm. den här också som bara låg och rullade, att det var någon kvinna i typ Säffle här hemma och i Washington i USA som hade suttit och druckit morgonkaffe tillsammans och pratat med varandra i, i den här mm. kanalen liksom. Och det var, det var, det var lite mäktet Det var lite skön mm. känsla liksom att, vi, att vi kunde överbrygga de här geografiska avstånden och faktiskt tillföra mm. någonting till folks liv som var nytt. Just det. Ja, Aftonbladet eh, samlade ju verkligen folk. Mm. Det fanns ju inte så många svenska sajter särskilt i början, där man kunde hänga. Naja. eller där andra hängde också. Just så att, så, det bli, Aftonbladet blev ju en sån där plats. Det fanns ju också diskussionsforum på Aftonbladet. Va? Ja, absolut. WebEx köpte vi in och, och körde. Jag kommer ihåg ja. en annan sak med chatten, ja. bara det är så kul. Ja. <laughs> liksom <så. laughs> Nej, vi, vi dumpar det. Ja. <laughs> Jag kanske kan återkomma till det. Va. Jag kan återkomma till det. Ja, men de här diskussionsforumen. Mm. Det var väl inte helt okontroversiellt heller att låta folk skriva precis vad som helst? Nej. Om, om vi pratar om diskussionsforumen så blev det ju en lite olik, olycklig situation där, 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 där Kalle blev fälld i, i rätten för att mm. det var kommentarer som som vi skulle plockat bort och tekniken spökade lite grann. Och så där. Men det var ändå intressant att se i dessa tider av trolldiskussioner och så hur, hur annorlunda det var på den tiden. Inte för att inte det inte fanns troll, det fanns det absolut. Men jag kommer ihåg till exempel, vi hade ju en seniorchatt som var väldigt uppskattad med folk 65 plus liksom, mm. som skrev till varandra. Och Det hände ju naturligtvis att finniga tonåringar skulle in där och, och förstöra. Men de blev ju så totalt ignorerade. Mm. Det var liksom, de gick inte att tända den här mm. gnistan. Nej, jag var en av dem. Men <laughs> då de märkte du liksom ja, hur, absolut. Hur det var. Ju... Ja, men det var lite mer verkligheten skulle jag säga. Man visste ju bara hur man pratade i verkliga livet. Just så gick det. man över till en chatt och då fortsatte man på samma sätt. Mm. Det var liksom, internetkulturen var ju liksom verkligen i sin linda där. Ja, det var den. Och, och jag skulle önska att vi lite grann kunde hitta tillbaka till det här att om du nu är i ett diskussionsforum mm. med 65 Plusare och de på tre kommentarer upptäcker att den här liraren han är inte är 65+. Plus. Nej, men då bara struntar vi i honom. Det blir liksom inte det här totala raseriet. Det var rätt häftigt att se hur det här verkligen självmodererades. Och jag var väl naiv och trodde att så kommer det fortsätta vara. att det ska vara så mysigt. En annan väldigt stor grej som Aftonbladet införde som jag minns från mina tonår att man pratade om, för det här var ju helt revolutionerande så allt innehåll från tidningen finns på webben. Mm. Varför ska jag då köpa tidningen? De är ju helt dumma i huvudet. Tänkte så. Så jag tänkte, och mina kompisar också tänkte så så. Det var, det var obegripligt. Varför gör man så? här? Men jag går ju dit, såklart. Mm. Självklart, Alla var ju där. Man gick ju inte in på expressen.se heller. För Aftonbladet hade ett sånt försprång som så de hela tiden liksom, ja, höll. Så det här med gratis? Ja, det här med gratis. För det, här, det, här kommer... det är som man idag pekar på och säger att ja. om man inte hade gjort så då så hade det minst sett annorlunda mm. ut idag. Och så. Men det är inte sant. Det är, det, vi, kan, vi kan leda det i, i bevisning på riktigt om vi tittar på och sådär att det mm. hade inte med det att göra att, att, att det så småningom gick ut från tidningarna. Men hur resonerade att, man med gratis? Nej, men det, det var ju att man började testa. Va? Och, mm. och i den perioden när vi började testa det här så gick det fortfarande uppåt för papperstidningen som jag nämnde för innan. Det var parallella mm. vad Det gick jättebra på webben, det gick jättebra på pappret och man ökade tillsammans. Och någonstans så var väl det logiska resonemanget så här att, att köper man en papperstidning så gör man ju det för att man vill ha det formatet. Mm inte för att man liksom tycker att det i så fall duger lika bra med webben. Utan det var... Och Sen så fanns det ju ingen motsättning då för att papperstidningen i sig är ju ingen, åtminstone för en tidning som Aftonbladet som lever på lösnummerförsäljning och inte har prenumererade upplaga så har ju aldrig intäkten ifrån försäljningen varit en, en speciell selling point för dem, liksom. utan det gick ju ganska jämnt upp. Liksom. Kostnaden för att trycka och distribuera en tidning det var ungefär vad vi fick av den som köpte den. Utan allting har ju varit en annonsaffär där hela tiden. Och under de här första åren fram till 99, 2000, 00, så gick det ju jäkligt bra med annonsförsäljningen också. Man tjänade ju sjukt mm. pengar på att sälja annonser på webben. Eh, så det fanns liksom, det fanns ingen anledning att inte köra på mm. det spåret. Så att Du får ju representera hela mediebranschen mm. här nu, under de här åren. Mm. För den som kanske är forskare och tittar på det här året, 2075, mm. och inte har en susning om hur snacket gick 98. Mm. Hur funkade mediebranschen? Ja, men rent generellt kan man väl säga att det fortfarande var en rest av det här att mediebranschen inte var speciellt bekymrad för mm. att papperstidningar kommer vi alltid att läsa det var den allmänna hållningen. Man var inte heller speciellt bekymrad för att man såg hur intäkterna på webben faktiskt ökade. Så, så fort man tryckte på knappen och började försöka monetisera det så visade det sig att det fanns pengar därifrån. Mm. Men inte annat så fanns det ju massor med övergöda internetbolag som, som tyckte det var kul att annonsera. Va? Så att, jag menar, torget annonserade för hur mycket pengar som helst på Aftonbladet en gång i tiden. Till exempel. Eh, så att det, det, fanns liksom ingen, det fanns ingen problematisering runt det utan det kom ju när upplagorna på ett väldigt tydligt sätt började vika och när annonsintäkterna på, på webben mm. inte, inte motsvarade förväntningarna längre. Och det som var den stora knäcken där i hela mediebranschen det var ju just när kraschen kom 0001, mm, 990001 000. IT-bubblan IT när den sprack. Va? För att den hade ju lite grann så här man kan säga artificiellt så hade den ju faktiskt skapat en en annonsmarknad som var väldigt upplåst. För Det var för tidigt. Publiken fanns inte därute. Annonserna och marknadsföringsmodellerna var alldeles för dåliga. Så, så att Det är ju klart som fan att när, när, när den bubblan spricker så går ju också luften ur annonsmarknaden på webben. Så att, eh, Fram tills dess så var det egentligen aldrig några större problem. Det fanns ju fortfarande jättemånga på tidningsredaktionerna som inte gillade webben. Mm. Men då var det ju bara ur ett känslomässigt perspektiv. Liksom så här. Ja, det där kan vi också diskutera lite kort. Hur Rent statusmässigt, hur rangordnades internet och webben liksom, på en tidningsredaktion vid den här tiden? Länge så var det ju mindre intressant än vaktmästeriet. Typ. Det var ju som jag sa, det var en liten organisation, ett par mm. Ett par människor som satt i en hörna någonstans och fick sköta sig själva. De hade ju ingen status överhuvudtaget på, på redaktionen i övrigt. ju har skapat de här organisatoriska cyklerna där man inledningsvis var tvungen att liksom skilja ut webbredaktionen och sätta för sig själv för att de överhuvudtaget skulle få några möjligheter för någonting gjort. För att annars åt, åts de bara upp av, av tidningsarbetet. Så att säga. Och sen, så hit, sen försökte vi... då i första, första fasen i slutet på 90-talet att få ihop det här igen och man började mm. tänka flerkanalspublicering. Och ett gemensamt intake jobbade vi jättetidigt med på Aftonbladet att man hade ett intake till allt och sen så skulle det här då fördelas i olika kanaler och så. Men när det sprack, överallt utom på Aftonbladet, egentligen, så, så backade man ju tillbaka 100 på det här igen. Då skulle man ju lägga ner webben. tyckte man. Och Det fick ju organisatoriska efterverkningar. också. Sen har det tagit tid att komma fram till det läget där vi är idag. Där webben är minst lika viktig som papperstidningen på de flesta redaktioner. Um, så, så vad hände händer 2001-2002? Det... Allting var där, utom på ja. Aftonbladet. Nej, är så Aftonbladet kör på, fortsätter få nya läsare mm. och det de är, andra tidningarna börjar stänga igen? Ja, yeah. och det är faktiskt, om vi nu ska, ska prata forskning på det här mm. så är det, det går det liksom fortfarande enkelt att gå tillbaka och hitta tidningsartiklar där Expressen till exempel beskriver hur man i princip lägger ner hela sin webbsatsning. För att, nej men det här funkar ju inte. Nu, nu har mm. vi fått beviset på att det här inte funkar. Medan Aftonbladet och, och några få till, Helsingborgs Dagblad till exempel som också hade varit tidigt ute, hade eldsjälar som på något vis hade förstått att det här kommer vi inte undan. Där höll man i på ett tydligare mm. sätt, Östersundsposten också. Eh, men de allra flesta annat, det var liksom så här, här backar vi tillbaka, vad, det här ska vi inte pyssla med. Det, och, och för väldigt många så blev det ju så, vad var det vi sa? Det där med mm. webben var inte bra. Det, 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 ger det, Nej, det, det ger inga pengar. Nej, precis. Det ger inga pengar. Man får ju komma ihåg att det som hände i it-bubblan när den sprack det var ju inte bara någonting som, som för sig gick i mediebranschen mm. eller i ekonom, ekonomikretsar. Liksom så, utan det var ju folk som hade investerat rätt mycket pengar i Let's Buy eller, mm. eh, alltså Det var ju verkligen en, en, en stor snackis och som stor händelse. Alltså om vi ska backa lite till dig, då, din roll. Du har ju varit konsult mm. i mediebranschen hela 90-talet. Mm. Eh, sen så började du jobba på HD, Helsingborgs alltså mm. Dagblad. Alltså. 2001, någonstans ja mm. Från utsidan eh, så skulle jag vilja se. att din roll är ju att vara alltså, mediedebattör. Mm. I allmänhet, så hela 00-talet är ju bara en enda lång debatt om yes. hur ska det gå. Kan du, liksom, kan du försöka summera den debatten? På något sätt, så att, För på sätt? Ingen vet ju ännu vad som kommer hända. Alla Nej. bara pratar om framtiden. Yes. Vi har den här nya grejen internet, den ger inga pengar. Sen har vi den här grejen papperstidning, den ger massa pengar men det kanske kommer avta det här med tiden. Så att, vad ska hända? Ja, det, det som ja. var intressant där det var ju att, att vi hade ju sett kurvorna för papperstidningen ganska tydligt börja, börja falla. I synnerhet om man tittade utanför Sverige, om man tittar på den amerikanska marknaden till exempel så hade ju redan där börjat ett fritt fall. Och där hade man också sett hur Craigslist till exempel hade vuxit upp och tagit en, en eftertextmarknad för de amerikanska tidningarna som jag tror var värd 17 miljarder och gjort till en 100 miljoner dollars marknad istället för det var vad Craigslist behövde för att gå runt. Och, och då började det ju säkert vakna i huvudet på de som åtminstone försökte se vad som hände att här är det någonting som är mycket större än ett internt skifte. Alltså det, är inte så att, det är inte så att vi har hela kontrollen längre. Mm. Det är inte så att om vi struntar i webben så kommer folk att fortsätta köpa vår papperstidning för att man inser att det dyker upp andra aktörer istället. Och Craigslist tror jag skulle varit ett, ett um borde ha varit ett mycket tydligare, varnings, mycket tydligare varningssignal egentligen för den svenska mediebranschen än vad den var. Men som svar på din fråga, vad, hur debatten såg ut där runt 00-talet, det var ju oerhört polariserat. Och väldigt, väldigt känslosamt. Det var mycket känslor inblandat i, i den debatten. Man kan tycka den är känslosam nu men, men då var det ännu mer, för då var det verkligen, du kunde ha folk som satt på samma tidning som hade varit kompisar i, mm. i, i 20 år liksom som helt plötsligt stod på helt motsatta mm. sidor och slogs mot varandra. Så. Och, och, Vilka sidor var det? Nej, men det var, ju, det var ju de som tyckte att vi måste, vi måste hålla i, alltså, vi kommer inte undan webben. Det, det här är en dipp, det är, liksom, det är en, en ekonomisk utmaning, det är en teknisk utmaning för det var många tekniska skiften där också. Det är ett antal utmaningar, men det kommer att hända. Medan de som sa att rakt ut, nej det kommer inte att hända. Vi har våra utmaningar för papperstidningen, vi ser att, att den kurvan går ner men det kan bero på en massa olika faktorer. Man, liksom, korrelation och kausalitet, det, det, var, det var inga begrepp som stod i högsätet på den tiden utan det var bara känslor. För det anordnas många konferenser liksom under de här åren om mediebranschens framtid. Så din roll på de här konferenserna är väl lite också att propagera för internet är på riktigt och ja. gratis är också någonting som du Ja, jag varit helt... Vilket ju innebar att jag, blev, jag slutade bli bjuden på de konferenserna så småningom. Alltså, och, och det var ju lite grann, tror jag också, en, en, ett problem för branschen. Det var att man var väldigt glad för sina egna sammanhang. Liksom, man åkte på de här... Mm. Eh, eh, vad heter de nu? Eh, Eh, vad heter den organisationen, den stora tidningsorganisationen? Ja, lite afasi, mm. vi får fylla på det sen. Men den stora internationella tidningsorganisationen i alla fall som arrangerade konferenser och kongresser, ena året så var man i, i Indien och nästa år var man i Japan och sen så var man i... Och du vet, det var ju tusentals deltagare, Och mm. tidningarna var ju fortfarande rika av. och så satt man där och lyssnade på hur hur, hur branschen tyckte om den här utvecklingen. Men det var ju ingenting som kom in utifrån. Det var aldrig någon ifrån Google som var inbjuden Nej. och pratade om vad de pysslade med. Och Det gjorde att det blev en liten sån här ekokammare och det var jävligt destruktivt. Ja, det går ju inte att diskutera papperstidningsbranschens framtid eller tidningsbranschens framtid utan att prata om Google och Facebook. Såklart. När, när börjar du få upp ögonen för, då? för, för det som Google gör? Som för annonsmarknaden, inte minst att plötsligt kunna minimera priset och, och, och dessutom visa för kunderna att det här är vad du får exakt vad du får för det du betalar mm. till skillnad från när man säljer sen Lille annons i tidningen och så här, gå lite på känsla och så ja, vi kommer ju lite några extra kunder på lördagen. Liksom. Ja, det som är ja. intressant med den gamla annonsmodellen det var ju att du tvingar annonsköparen att ta hela risken. Du hade ju ingen egen insats i det överhuvudtaget. Utan de fick ju köpa på späck. Liksom. Det var den här platsen, den här tiden mm. och så fick du hålla tummarna för att du hade utformat annonsen på ett sådant sätt att någon skulle bry sig. Och, och det har man ju fortfarande med sig över på webben i ganska hög utsträckning. Du säljer den här mm. liksom, den här, den här veckan med så här mm. många exponeringar. Och och, och, och det, det kan vi säkert återkomma till också men där, där finns ju mycket att göra i att dela på den här risken, att kliva in på ett helt annat sätt i den annonsaffären. Men det var något annat vi var inne på. Ja, med. så när Google kommer. jag just det. I och med att jag satt med, jag satt ju med, med fingrarna djupt begravda i statistiken. Mm. Så att långt innan, innan man liksom innan det var uppenbart hur stort Google skulle bli så började det ju synas i statistiken hur mycket träff vi fick därifrån. Alltså hur mycket trafik mm. vi fick därifrån. Eh, och, och, och det gjorde ju också att det blev väldigt tydligt hur, för mig i alla fall och för de som jag försökte prata med detta om, hur Google är en möjlighet för oss. För att en av de saker som vi kämpade om på den tiden det var ju att få trafik. Alltså innan sökmotorerna kom och långt innan sociala medier hjälpte oss så var det ju lite grann så att vi var ju beroende av att folk hade någon slags beteende av att en gång om dagen gå in och kolla på nyheter. Alltså vi fick ju ingen trafik gratis på den tiden och det var det jag tyckte vi fick via Google. Mm. Och dessutom så fick vi ju trafik på, på gamla nyheter, på material som vi inte direkt kunde monetarisera på annat sätt. Och så, så att, det var väl det jag tyckte var poängen med hela den här gratisdebatten egentligen, det var ju att genom att vi lägger ut allt det här materialet, om vi tror att det finns ett värde i det så är det ju bara för oss att i nästa läge se till att och, och kapitalisera på det värdet. Och hitta rätt i det. Men såg du risken då? För det var ju en risk för mediebranschen. Den är ju, det är ju det som drabbar den nu väldigt hårt. Att det finns mer effektiva sätt att annonsera på. Alltså, ja, alltså ur, ur annonsperspektivet definitivt. Mm. Det är ju klart att det blir, att det blir uppenbart tidigt. Och jag har gamla bloggposter från typ 97 där vi liksom diskuterar det här med hur vi ska hur vi ska kunna göra samma sak när det gäller riktad annonsering och hur vi liksom ska, hur vi ska fundera runt att i papperstidningen så skjuter vi med hagelbössa på webben borde vi kunna skjuta mm. prickskytte istället och så. Eh, så det är klart att vi förstår att de gjorde någonting mycket, på ett, på ett, mycket bättre och på ett annat sätt än, än vad vi gjorde. Du startade det här Mindpark också lite senare på 00-talet. Vad var det för någonting? Mindpark var ett försök. Eh, Helsingborgs Dagblad på den tiden ägdes ju av eh, Nya Värmlandstidningen till hälften och av en lokal ägarfamilj till hälften. Men satt också i ett, i ett styrelsesamarbete med Gota Media och vi hade Sy-Svenskan precis runt hörnet. Och vid något tillfälle så var jag på en av de här TU-resorna till Japan och eh, hängde med eh, Sydsvenskans dåvarande vd. Och vi vi kucklade ihop att det är svårt för de små lokaltidningarna att få tillräcklig utvecklingskraft bakom det som behöver göras för att, att bli duktiga på nätet. Så då satte vi ihop ett utvecklingsbolag som var meningen då att det skulle jobba tillsammans med utveckling för eh, HD, NWT, Gota Media och Sydsvenskan. Och den intentionen var nog god. Men om, om man har någonting med mediebranschen att göra om man känner Lars Anders så kan man tänka sig hur ett styrelsemöte med Lars Anders å ena sidan och Lars Svensson i mitten och Sy-svenskans VD mm. som jag just nu letar efter namnet på också i, i andra änden. Alltså, ja, VD. var han mm. VD. Han som, som sen får skingra en massa pengar. Och hade mm. med, ja. äh, men, men alltså det var, det var totalt mm. kaos och det var, det var omöjligt mm. att få någonting, någonting gjort i den konstellationen. Men ni, men ni gjorde en del, tog fram statistik och mm. fungerade ju som underlag för resten. Av, ni gick ut med det ni presenterade också ja. ganska mycket på blogg och så. Mm. Försökte jobba med Äm. öppenhet redan då. Mm. Mm. Äm, vad lärde du dig av det? när, liksom, när Ni faktiskt jobbar inte med något annat under ett tag. Att, att se vad det är som händer. Liksom. Det var en helt fantastisk tid för det är precis som du säger, vi hade ju sånt fokus på det så vi såg ju verkligen exakt vad det var som hände och jag hade en jätteduktig analytiker som hette Erik Forsberg som som liksom jobbade åtta timmar om dagen plus all sin lediga tid egentligen med att gräva i det här och plocka fram jättefina rapporter. Så det var ju det var ju, liksom, det var ju ingen tvekan om hur, hur tangentens riktning såg ut. Det jag lärde mig, det var väl värdet av att ta reda på hur det ser ut men också svårigheterna att andra att förstå det. Att, att liksom det är en... Eller man brukar säga: Denial is not just a, a river in Egypt. Liksom. Det, var, det var mycket förnekelse på den tiden. Och Det var mycket så att man ville inte säga saker och ting för, för vad de var. För man tyckte att det fanns ingen bra lösning ur det. Va? Hur tydliga var de här kurvorna? Jag jobbade ju i mediebranschen själv under de här åren och var med om vars, varsel efter varsel. Men det var ju ändå många på redaktionerna som sa: men, alltså, vi, Det är ju papperstidningar som säljer. Det är det som är affären. Liksom. Varför ska vi ens hålla på med det här andra? Men det där är ju fascinerande, för att ja. även om papperstidningen i, i intäkter har svarat för, för merparten och fortsätter fortfarande på de flesta fall svara för merparten av intäkterna både på annonssidan och på, på, på prenumerationssidan så är det ju ingen som argumenterar mot hur kurvan ser ut. Och då kan jag inte förstå hur man kan tycka att vi ska fortsätta göra mer av det när du ser vart kurvan pekar. Och när vi sen lägger lite demografi ovanpå den där kurvan och kan, kan konstatera att anledningen att det inte går fortare är att folk lever längre och är, är relativt sett rikare än vad de var för. Så att jag menar, jag, jag tror det var senast jag fick insyn i HDs prenumerationssiffror så var ju snittåldern på prenumeranterna 72 år. De har alltså fler 90-åringar som prenumererar på tidningen än vad de har 40-åringar. Ja. <laughs> alltså, ja. Och det här, hur länge sedan var det du de här siffrorna? Ja. Fyra år sedan skulle jag säga. Så det kanske har gått upp till 76 nu då? Ja, det har ju definitivt mm. inte gått på rätt håll. Nej. Och det här, det här Lars Johansson som var chefredaktör på HD vid det tillfället, han har ju stått och, och refererat mm. till motsvarande siffror i öppna debatter på Publicistklubben bland annat så att det är ju ingen tvekan. Och det, var ju, det var ju länge sedan det var någon tvekan. Som, som 00-talet var, hur ska det gå? Så blev ju 10-talet uppvaknandet. Det, det kan ju... man säga, uppvaknandet och lite grann den här, den här paniken. För jag, jag menar, jag kan ju, jag kan ju erkänna att vi har ju inte knäckt den ekonomiska modellen. Va? Och jag tror aldrig vi kommer att knäcka en ekonomisk modell för, för medierna som medger att mediehusen ser ut som mediehusen har gjort tidigare. Jag läste precis nu HD ska ju gå ut och, och sätta upp ett betalt draperi igen. De har ju varit en av de sista tidningarna som har hållit emot. Och tittar jag på det de har släppt av sina egna kalkyler så kommer de att ha en månadsintäkt som bär precis vad VD för HD kostade för tre år sedan. Så att Det är liksom lite grann så här att man, man letar efter de här intäktsströmmarna som, som nästan ska motivera att man sitter kvar och ser ut på samma sätt som man har gjort innan. För att du, har ju, du propagerar ju fortfarande för gratis. Yes. Du har gjort det hela vägen. Samtidigt, så när man tittar nu är det 2016 och slutet av 2016 mm. och det man ser är ju att tidningar som DN till exempel, de tar ju betalt. Svenskan man kan ju knappt läsa en artikel utan att det kommer upp några ruta om att så här Där, ska du betala. Mm. Eh, Utvecklingen har ju gått mot betalt. Så vad, vad tycker du om det? Jag tycker att det finns ett par problem med det. Det ena är det att vi, vi, de vill ju inte släppa hur siffrorna ser ut egentligen. Petro Volodanska är ju mm. jätteglad för att berätta om hur många digitala prenumeranter de har. Men när jag frågar om betalningsgraden så blir det knappt tyst. När jag frågar om körningen, alltså hur många som säger upp prenumerationen, hur det ser ut med det man tidigare kallade mm. för det en renomeringar första månaden. Exakt. Och, och så länge vi inte vet det så vet vi ju inte heller om det finns någon bärkraft i den modellen. Och det, det tycker jag är synd. Och jag kan säga att jag förstår verkligen inte. Om jag ska vara snäll så förstår jag verkligen inte varför man inte släpper ut de här siffrorna så att vi kan ha en, en informerad och välgrundad mediedebatt i Sverige. Det är, mm. det är fullständigt obegripligt. Um, Vad tror du om du skulle spekulera? För du, du är ändå expert. Nej, men Man släpper ju naturligtvis inte ut siffrorna för att mm. de är inte är fina. Mm. Det, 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 jag är helt övertygad om att betalningsgraden på, på DN... Till exempel, den, det handlar inte om att, att han har speciellt många fullprisbetalande mm. som ligger och bara tickar. Uh, och, och Så länge vi då bara tittar på ett antal digitala prenumeranter i en siffra och inte vet vad de betyder intäkter så blir det en ganska uh, platt diskussion. Men, men det som är ännu intressantare med detta det är ju egentligen att vi, vi är ju fortfarande inte färdiga med det här att, att se hur det nya medielandskapet ska se ut. och Jag är ganska övertygad om att den som den som låser in sitt innehåll och gör att om jag klickar på en länk som du har lagt ut, fastnar i en betalväg Så småningom så kommer liksom det att erodera den, den, den relationen mm. som du och jag har och då kommer du att sluta posta den länken för du vill inte göra mig arg eller upprörd. Alltså det stoppar in så mycket friktion. i, i Man isolerar sig lite på internet också. Så är det lite där som är. Ja. De kan inte dela artiklarna så gör man inte det och då får de ingen trafik till, Nej. och det som, det som har varit helt centralt mm. för, för mediebranschen i alla tider det har ju varit mm. relevansen. Alltså man, man har ju betytt någonting för, för civilsamhället man har betytt någonting för demokratin. Mm. Man har, har varit en aktör i det. Och ställer du dig utanför så, så naggar du ju på relevansen. Mm. Och ju, ju längre det pågår, ju mindre relevant blir du. Och det är, inte, det är inte bra för tidningarna, det är inte bra för demokratin och det är inte bra för internet. Men då säger ju säkert Peter Woldarski men vad ska vi göra då? De ser ju alla kurvor också. Alltså mm, de, de måste ju, ja. de hoppas ju på den här kurvan. Att den här kurvan ska liksom bära. Ja. Precis som att folk betalar för Spotify eller betalar för Netflix. Varför kan man inte betala för DN? Det är, för det, det är helt olika produkter, det är helt ja. olika konsumtionsmönster, det är helt olika strukturer bakom. Alltså det är det är, den där jämförelsen den får man höra lite för ofta mm. tycker jag för det är, news is the commodity liksom, så är det bara. Det är skillnad på nyheter och analys? Så. Ja, det är klart det är. ja det är klart det är. Jag menar de som, de som lyckas med sina betallösningar, betalväggar på nätet mm. är ju de som antingen har ett väldigt starkt community där det är en poäng att tillhöra den klubben. Wall Street Journal till exempel, mm. eller där du har en enorm internationell publik liksom, som New York Times. Så att du faktiskt har, har, har råd och möjlighet att, att nöja dig med 1% av den potentiella trafiken, för det är fortfarande så stort och så mycket. och Det är ju där det går sönder när man börjar titta på den här modellen och räkna konverteringsgrader och så, du kommer ner på mindre aktörer. För att liksom, det, finns, det finns för liten för liten potential, helt enkelt. ska bli för att det ska bli bärkraftigt. Så svaret på frågan mm. vad borde man göra mm. det är ju naturligtvis ur mitt perspektiv då, att man borde titta på alla de andra intäktsströmmarna som inte motsäger varandra. För att i samma ögonblick som du reser en betalväg så är det helt uppenbart att du kommer att minska dina möjligheter att tjäna pengar på annonsering. Du kommer att minska dina möjligheter att tjäna pengar på, på dataförsäljning till exempel, för att du, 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 du får en bias, alltså du får en, en, en snedvikt i ditt, i ditt dataset liksom, för det är bara de som betalar som kommer åt och så vidare. Du, du minskar dina möjligheter att göra andra intäktsströmmar och aktiviteter som bygger på att du står mitt i ett community med en superstark relevans och alla känner till dig och alla kan ha en, en, en relation till dig. Allt det där minskar du när du reser en betalväg. Men alla de andra intäktsströmmarna som du kan experimentera med och jobba med de kanibaliserar inte på varandra. Och då tycker jag att då, när, vi, när vi liksom vet att, att kalkylen för betalvägen är trasig, fokusera på det andra då. Var lite modig och, och våga säga att det handlar kanske inte alltid om att All, många bäckar små, så här, utan ibland måste man göra val. För att, mm. Försöker du göra båda delarna så får du en konflikt. Du har ju bakgrund inom tidningsbranschen. Du har jobbat inom tidningsbranschen otroligt länge. Vi får anta att du gillar tidningsbranschen. Jag älskar den. Eller hur? Ja. Um, så nu kommer kanske lite tråkiga nyheter för tidningsbranschen. Um, hur kommer det gå? Mm. Ja, men det kommer inte gå bra om vi fortsätter som vi gör nu. Det kommer inte att gå bra för tidningsbranschen men det kommer att gå alldeles utmärkt för journalistiken, jag tror det. Och jag börjar ju närma mig det läget nu, det sa jag väl kanske redan för två, tre år sen i en annan sån här intervju där vi pratade med i branschen att jag tror det är dags för en skogsbrand. Jag tror det är dags att vi liksom, att, att vi blir av med det här, det här det lasten egentligen som vi sitter med, med de stora överbyggnaderna, den stora overheaden, de stora kostnaderna. Jag menar vi pratar om intäkter från papperstidning men det, det, det ska ju gudarna veta, det kostar ju pengar att trycka en papperstidning också, det kostar pengar att producera en papperstidning. Och hade vi liksom varit av med allt det där och startat från, från scratch, då tror jag att vi hade byggt upp de här medieaktörerna på ett annat sätt. Vi kan titta på till exempel på publica i, i USA som jag tycker är en, en fantastisk tjänst. Det är alltså 45 personer som sitter där och jobbar, högt kvalificerade redaktörer och journalister. Det är nästan ingenting annat utan det är dem. Mm. Och, och då, då behöver du en mycket mindre intäktsmassa för att gå runt och du kan jobba på ett annat sätt. Så att de lägger ut allt sitt material med Creative Commons-licens. Alltså de, de jobbar ju för och mot sina, sina finansiärer egentligen för att deras material ska få maximal spridning. Och då är det ju inte intressant för dem att det ska gå i just deras kanal. Alltså, du hittar mm. helt andra intäktsmöjligheter när du, när du öppnar upp för det. Aftonbladet.se kommer ju klara det här som vi liksom pratat om. Mm. Alltså, man har förstått det här från början, man är störst. Men tänk Ja, närkes Allehanda. Mm. Ja. Lägg ner och börja om. Ja. För Örebroborna är ju vana vi har en morgontidning som kanske kommer varje morgon som kan djupanalysera gå och kolla diariet hos kommunen, mm. ringer polisen varje morgon. Yes håller koll. Ja. Kommer du, det vara så här? Liksom? Nej, men alltså du behöver inte en, en papperstidning som kommer varje morgon. Och det, är, det är ju snart en, en saga i viktfall som helst för allt fler går ju ner till, till få dagars utgivning nu. Men du, du, du behöver inte ha en papperstidning för att någon ska gå och kolla diariet i synnerhet inte i tider som, som vi är på väg in i här nu med mm. en ökad öppenhet från offentlig sektor. Vi pratar öppna data, vi pratar öppna diarier, vi pratar en helt annan access till det här materialet som gör att du faktiskt inte behöver gå ner där och nå det knacka på dörren varje morgon för att få lov att titta i diariet. Då kan vi också bygga helt andra mekanismer runt den här granskningen som vi ska göra. Där, där det inte behöver kosta som det har gjort innan, där det inte behöver fungera som det har gjort innan. Men så länge vi har den traditionella mediebranschen som, som sitter här lite grann och i vissa fall som är Stampen till och med liksom, mer eller mindre går runt på, på, på våra skattepengar idag. Liksom så ligger det lite grann som en, en våt filt över utvecklingsmöjligheterna mm. å ena sidan och intäktsmöjligheterna å andra sidan. För så länge GP är det starka varumärket de är i Göteborg mm. så är det ju klart att väldigt mycket av annonspengarna fortsätter att landa hos dem. Men man är eldar egentligen för kågorna. Om, om du hade haft en helt annan struktur än Stampen som hade haft i uppgift att, att bevaka demokratin i, i Göteborg så tror jag dels att man hade gjort det bättre, för <laughs> demokratin i Göteborg är ganska trasig. Men du hade kunnat göra det för så mycket mindre pengar än vad GP kostar. Och då behöver du också mindre intäkter. Jag menar, Titta på det ni gör här nu. Liksom. Eller titta på en sån YouTube-stjärna som Casey Neistat liksom, som, som har producerat fantastiskt kvalitetsmaterial här i flera år. Han är i princip en alltså Vi behöver inte de här husen längre. Så men men ta Narkes som yes. exempel. Då. Hur, hur kommer det se ut att när man går till jobbet där om 20 år? För det första tror jag knappt att du går till jobbet. Alltså mm. Varför ska du gå till en fysisk plats för att arbeta med journalistik? Du har förmodligen redaktionsmötet online, eh, förhoppningsvis har du ett öppet mm. redaktionsmöte så att din publik kan titta in och ge dig feedback så som TV2-Lorry, eh, mm. nyhetsorganisationen mm. i Danmark, har börjat med nu. Sänder sina redaktionsmöten på Facebook och får mm. jättebra feedback. På det. det är ingen slump att det står kontor på din läpp? Nej det är ingen slump. Att, och både, det, jag hade en telefon en gång mm. där det stod lilla kontoret på. Det är liksom, vi, är ju, vi är ju rörliga på ett helt annat sätt idag. En och, jobb man, ett jobb är något man utför? Yeah, inte en precis. plats man är på. Nej precis, och det är kanske inte ens ett, det är inte ens någonting du har. Det kanske inte ens så är att du har ett jobb eller att du har ett arbete utan du, du gör ett arbete, du gör ett jobb. Och då, då är det ju jättemycket som förändras igen då tillbaka till den här mm. överbyggnaden av och all struktur som du behöver Runt omkring Det behövs ju inte för att göra journalistik. Så att det kommer att se väldigt, väldigt annorlunda ut för för eh, Allehanda, för na.se framöver. Och jag hoppas ju att den omställningen ska gå så snabbt som möjligt för att så länge man håller på på det viset som man gör nu så minskar man ju eh, kopplingen till publiken, du minskar varumärkeskännedomen, du, du minskar din, din relevans i det demokratiska samtalet. Och det betyder ju att du kommer att ha en uppförsbacke sen igen om du ska försöka ta igen det. Så jag tycker egentligen att man skulle liksom så sluta tryck papperstidningen nu, liksom. flytta ut ur de gigantiska husen. Koka ner det här till en redaktion som består av ett antal journalister någon tekniker och en väldigt enkel publiceringsplattform. och så Bygg på det som är kraften i varumärket. Bara för några veckor sen presenterades ju den här medieutredningen mm. som inte riktigt går i linje med det du säger. Och vad tycker du om den, när man pratar bland annat om public service och hur man ska kunna stötta? lokaltidningar ute i landet och så vidare. Mm. Och jag tycker det, det man missar där, det är ju det mest fundamentala av allt, är att om vi har en gemensam finansierad journalistik som vi har via public service då är det ju klart att alla ska få tillgång till den journalistiken. Så det, det enda man egentligen hade behövt säga i medieutredningen det är att nu, nu häller vi alla pengar i det här produktionsbolaget som vi kallar för public service. och allting som de producerar det ska vem som helst få lov att använda. Tänk vilket kvalitetsmaterial det hade varit för NE och sen paketera, slå in i en lokal, lokal prägel. Liksom. Det, det där är faktiskt det är lite grann min stora sorg att vi fortsätter att misshandla public service på det viset som vi gör. Jag tänkte vi skulle börja avsluta nu, <laughs> men jag har, liksom, jag har en fråga som jag är lite nyfiken på att höra. Eh, säg att den här forskaren år 2078 sitter och tittar på det här, och lyssnar på det här. Så här hur skulle du vilja att du blev ihågkommen liksom, för det du har gjort för svenskt internet? Oj. Ja, men, uff, det där spelar mig faktiskt ingen roll. Jag... Eh... Jag brinner för det och brinner för att jag brinner för, att att jag tycker är inte för att jag är viktig. Alltså jag tycker verkligen på riktigt att den svenska mediebranschen och allt det vi har pratat om här nu, om, om resan nu från liksom det, det tidiga 90-talet och fram till, till nu, och förhoppningsvis fram till 2078... att Det är en superintressant resa, men jag har faktiskt på riktigt ingen ambition att ha någon, någon plats i den, i den Så om vi tittar lite kort, mer kortsiktigt då, Vilken är din roll just nu? Att fortsätta vara lite grann en blåslampa. Att, eh, jag tycker det är väldigt intressant att se vilken, vilken skillnad det är i attityd på människorna när de sitter i mediehusen och när de lämnar mediehusen. Och de allra flesta orkar inte, efter att de har lämnat, orkar inte eh, titta tillbaka och försöka liksom driva debatten. Men, men jag tänker nog försöka orka. Okej, okay, Det får bli slutorden, tror jag. Tack så mycket Joakim med. Tack själv.